Låt oss minnas Bert Ljung med glädje. Mellanstadie Bert alltså. En ny Bert har fötts. Högstadie Bert. Roligast, charmigast, coolast. Han har de coolaste kompisarna och den coolaste tjejen. Snittligt Bert. Gick det bra? Tror att en tjej från nian kan bli ihop med en kille från sjuan? Du har väl sett Twilight va? Du, alltså, du kan vara liksom 2000 år och vara ihop med 17 år liksom. Hur kommer det så att du vet så mycket om allting? Åker mitt i en raid? Jag spenderar väldigt mycket tid på internet. Leila. Jag heter Amira. Jag tänkte på din syster tror jag. Jag har henne i samhället. Du ska till rektorsexpeditionen. Vad händer med vårt arbete? Ja, vi kan jobba ikväll. Kan inte jag låna lite parfym av dig? Är det någonting du vill berätta eller? Ja, jag vill berätta att jag vill lukta gott. Pratar en tjej? Ja. Alltså högstadiet. Kan vi inte föreslå en superhjältedag? Min asbra idé. Ta det lite lugnt, ät inte för fort. Med raw food kan man bli gasig. Förlåt. Hon har sett din dick. Superpepp.